Jo, kör vi det hemma nu eller? Du vet så här, ja så här kände jag. Det är bra. Jävla liksom, polariserat.
Bror, är min brorsa. Hemma vecka. Imorgon vi öppnar här. Jag tror det. För att det är Det här är det där familjen.
Jag är bäst på ursäkter. Vad fan är det? Och då också med att de är så fyrt. Vad ska du göra nu? Fuck it, elevassistent.
till liv. Vad då, en liten thank you.
Because you have the magnetic.
on a boat and suddenly you start talking about cars. Is that not the same thing or not? Like, how does that make you feel? You see that, like, where this is seen as a high power that the see through one skin. If you look over, like, you look at the two ugly towers.